pounds of seed, huh? Kjell Magnusson, du är här och leder linedance. Ska du berätta vad det går ut på? Linedance, ja, det går ut på att för det första så är det en solodans som ni har sett här kanske nu. Alltså man dansar en och en. Ingen pardans, och det är ju rätt så vanligt ändå med att det är bara en solodans. Dansen kommer från USA och kom till Sverige början på 90-talet och har utvecklats ganska ordentligt sista 4-5 åren. Det har blivit väldigt mycket klubbar och dansare. Och man lär sig alltså en massa olika steg. Och det är alltså färdig koreograferade danser hela tiden man dansar till. Man läser alltså en stegsekvens på 32 steg eller mera. Och sen så upprepar man de här stegen så länge musiken håller på. Och idag finns det drygt 10 000 danser att välja mellan, så att det finns att välja på. Och raka. I can still be where you want me when you hold me. I can still be the words you whispered when you told me. I can stay right here forever in your arms. Let me ring away. I'm letting you go now. There ain't no way.
sa 10 000 olika danser. Är det många olika typer av musiksorter också, ja, som går att dansa till? Det är ju det som är lite roligt med Linus, att det är så mycket olika typer av musik. Från början så är det här traditionellt då, en så kallad country and western dans. Alltså man dansar mestadels country musik. Men på slutet av sista åren så blir det mer och mer att man dansar till vanlig traditionell pop- och rockmusik. Mycket irländskt, mycket hiphop, mycket latinamerikanskt. Och därigenom så lånar man också mycket steg från latinamerikanska danser, från hiphopdanser och så här. Så att det blir väldigt varierat på det sättet. Då kan ju många yngre också som tycker om lite tuffare musik kanske dansa här egentligen då? Ja, precis. Vi har ju haft en uppvisningsprogram här i sommar på Fastningen bland annat. Där vi har försökt ha med i alla fall en dans med lite mer popmusik. Och det tror jag har tilltalat en del yngre, för att när vi drog igång nybörjarkursen här nu i höst så fick vi en hel del yngre med. Är det någonting som kan komma ut i skolor också det här då? Eller? Ja, det tror jag. Vi har varit ute i skolor redan med det här. Vi har varit ute i Karlskoga och Storfors och visat lite grann. Inte Kristinehamn än så länge, men det kanske kommer. Hur många är det här i stan som håller på? Idag är vi cirka 120 stycken kan jag tänka mig. Vi var i våras 80-85 stycken som dansade, och nu i höst när vi drog igång nybörjarkursen så har vi fått ytterligare 50. Så att jag skulle tippa att vi är runt 120 dansare. Det är ganska mycket att få 50 nybörjare. Så ja, det var mer än vi räknade med tror jag. Är det reklamen ni har gjort ut på stan eller tror du som har dragit igång detta då? Ja, delvis hoppas jag väl att det är så. För att vi försöker komma ut och visa upp oss med tanke på att folk ska bli intresserade och tycka att det ser roligt ut. Det är ju lite annorlunda eftersom alla typer av åldrar och musiksmaker kan dansa här stegen tydligen. Ja, och det finns ju danser på olika nivåer här också. Man kan dansa väldigt lätta danser, man kan dansa väldigt svåra danser och allting däremellan. Och vi kör kurser 3 kvällar i veckan nu. Vi har en grundkurs, vi har en fortsättning 1, 2, 3 med stigande svårighetsgrad. Så att det är bara att välja och hoppa in på den svårighetsgraden som man tycker. Och ju längre man dansar, ju högre kan man komma i kurserna såklart. Finns det tävlingar för sån här dans i Sverige än? Eller? Ja, det finns det. De anordnade SM för 6:e gången i sommar. Och när man tävlar då i country and western dance, där Linus är en gren så att säga, så är det countryklädsel så att säga, eller countryinspirerad klädsel. Som killar som tävlar ska bära hatt, skjorta, jeans och boots. Det är spörra bara som fattas. Det är bara spörra som fattas. Ja. Ja, har du några tips för den som är lite intresserad hur du ska höra av sig för att kunna komma hit och testa? Ja, nu har vi kört nybörjarkurs på torsdagarna. Vi har kört halva termin redan, det går fort. Mm. Och de som är intresserade kan komma hit ner till landsmästaren på torsdagar 6:30 när grundkursen är. Eller också kan de ringa hem till oss. Vi finns på vår hemsida www.beardancers.com. Där står det lite information också när kurserna är och vad vi gör och så vidare. Ja, då får vi ta och tacka och önska lycka till nu då. Mm, tack så mycket. I'm
Annika och Christer Hermansson, ni har ju tagit över saltmästaren och nu står det dansmästaren. Är det någon av er som är dansmästare? Nej, vi kanske kan bli någon. Ja, vi har ju sett att ni har tränat här nu i alla fall. Ja, vi har tränat. Du kom lagom och filmat två nya danser. Ja. Mm. Det verkar vara fullt drag när det gäller danser och verksamheter. Ska ni berätta lite om vad som pågår i huset nu för tiden? Ja, vi har ju kurser här nere på första våning. Det är ju linedansarna då, måndag, onsdag och torsdag. Och så är det buggtricks, buggskola på tisdagar. Så det är dans hela veckan i stort sett här då? Ja, det är det. Och sen på andra våningen har vi då aktiv ungdom ihop med medborgarskolan. Måndag, tisdag, onsdag. Så verksamheten är inte så väldigt förändrad mot förr egentligen då, utan det sjuder av liv hela tiden här? För det mesta. Ja. Och sen så har ni väl utökat med att det ska bli bed and breakfast också, har jag sett på skylten här ute också. Mm, stämmer. Är det någonting som ni har tänkt på länge att ni ska ha drömt om eller någonting? Eller är det en tillfällighet som har gjort det här? Det var tillfälligt. För att få huset att gå runt. Ja. Så vi kunde få dansa. Det var liksom tanken. Så dansintresse är en av anledningarna till att ni hamnade? Det är anledningen. Jaha, det är... Det är enda anledningen, ja. Egentligen. Visst är det så? Ja, det var därför vi upptäckte huset, för vi var här och dansade. Ja.